Då ska jag förenkla det här uttrycket. Jag ser att jag har två tredjedelar utanför parentesen. Så det är bara att multiplicera in det i parentesen. Och det jag har här då det är 2 gånger x. Alltså 2x genom 3. Sådär. Och så sen 2 gånger 1. Det är 2. 3 gånger 2 är 6. Sen har jag plus en sjätte del till. Två sättedelar adderat med en sättedel. Här kan jag skriva ihop det. Så jag får 2x genom 3. Adderat med 3 stycken sättedelar. Och 3 sättedelar. Det är detsamma som en halv. Så jag har 2x genom 3. Adderat med en halv. Så.